Välkommen till en ny duell med SVT Sörmland där vi ikväll pratar om sociala skillnader. Och i studion finns Jimmy Jansson från Socialdemokraterna och Jari Pusternen från Moderaterna. Normalt så långt ifrån varandra man kan komma, gissar jag, och det ska ni snart få se här också. Först ska vi visa lite av det inslag vi hade för en timme sedan här i programmet. Det finns de som lever gott i dagens Sverige. 2 250 000, vad säger ni alla då? Mycket gott. 2 250 000. Och skillnaderna har ökat sedan 80-talet. Många har fått ett rejält uppsving de senaste åren. Enligt SCB har hushållens ekonomiska standard ökat för varje år under hela 2000-talet. Det handlar om en ökning med 42%. Men det är de som jobbar som har fått del av den högre ekonomiska standarden. För andra har det blivit precis tvärtom. Det sista man tänker på när man går och lägger sig, det är liksom ekonomin. Och det första man tänker på när man vaknar, det är ekonomin. Efter ett långt yrkesliv inom industrin blev Per Österberg i Motala arbetslös när företaget han jobbade på gick omkull. Och i somras, när hans a-kassa tog slut, fick Per Österberg för första gången i sitt liv gå ner till socialkontoret och ansöka om försörjningsstöd. Min mamma är 75 år. Hon ser till att hon förser mig med kläder. Och hon kommer hit med mat. Och det känns lite konstigt att en 57-åring ska vara beroende av sin 75-åriga mamma. Jimmy Jansson, ni har styrt Eskilstuna nu tillsammans med Miljöpartiet och Vänstern. Och så här ser det ju även ut i er kommun. Hur kommer det sig? Det ser ju ut så här i hela Sverige, och Eskilstuna är ju inget isolat. Vi är ju inget undantag från hur det ser ut i hela landet. Sen har vi en något svårare situation i vår stad. Inte minst därför att vi drabbades extra hårt av finanskrisen, där 4 000 personer blev av med jobbet, precis som Per här i reportaget, varav många inte har haft en möjlighet att komma tillbaka till arbetsmarknaden. Samtidigt som vi då har haft en borgerlig regering som mycket medvetet, även om man nu åker land och rike runt inför valet och försöker sopa undan verkligheten hur den ser ut, men som mycket medvetet har försämrat försäkringssystemen och gjort att människor hamnar i försörjningsstöd. Men vad har ni gjort åt det då i kommunen? Ja, det vi försöker göra, det är dels att se till att människor kan överleva under tiden, alltså se till att man får ett försörjningsstöd. Det har man ju laglig rätt till. Sen gör vi ju satsningar bland annat på trainee-arbeten för att människor, framförallt yngre personer men också äldre personer, ska kunna ha en chans att komma tillbaka i arbetslivet. Kanske inom ett annat område än man har och jobbat. Och du tror att vi precis tvärtom om Socialdemokraterna och den rödgröna delen tar över nu då? Det jag tror händer om vi får ett regeringsskifte på nationell nivå, att vi äntligen får en regering som inte bara driver ut människor i fattigdom, som inte bara klandrar människor för att de är arbetslösa, utan som också fokuserar på att det ska skapas arbetstillfällen. Man kan inte bara hacka på folk. Och Jari Pusternen, du som också är kommunpolitiker, vad har du sagt till ditt parti? För det är ju enligt Jimmy orsaken till allt onda. Den bilden Jimmy ger här, det är en svartmålning av Sverige och Eskilstuna. Det är så att Jimmy är ansvarig för Eskilstuna. Och tittar man då på Eskilstunas utveckling inom till exempel skolområdet, inom företagsdelen med vårt företagsklimat som idag är väldigt dålig. Vi är på 172 plats. Det skapar inga nya arbeten. Vi har en skola idag. Är det Jimmys fel menar du? Nej, han är ansvarig för det. Men du sa det. Ja, då är det Jimmys fel, självklart. På vilket sätt då? Ja, men alltså, han har ju inte förberett Eskilstuna för en utveckling när det gäller fler jobb, högre utbildning och medborgarna. Där har de misslyckats. Att då skylla på regeringen att det är deras fel, det är inte att ta ansvar. Det är ändå så här att Jari Pusternen svingar väldigt vilt med klubban. Hur man än vrider och vänder på det så är det så att fattigdomen har ökat i Sverige. Klyftorna har ökat kraftfullt i Sverige, och ja, Eskilstuna är en del av det. Vi försöker göra allt vi kan med de resurser vi har i Eskilstuna för att motverka det. Men vi har begränsad förmåga. Men vi gör allt vad vi kan. Vi ska titta på hur läget är i landet. Att tvingas varje gång, varje månad, be om pengar. Enligt Socialstyrelsens senaste statistik är hälften av alla som får socialbidrag idag i själva verket arbetslösa. Utvecklingen oroar Sveriges socialchefer. Ska vi acceptera då att försörjningsstödet är en sorts a-kassa? Från 2008 fram till nu så kan vi se en 30% ökning av antalet hushåll som är beroende av försörjningsstöd. Givetvis har ju det ökat arbetsbelastningen. Och också kostnaden för kommunen.
Jari Puustinen, det här är ju någonting som kallar fakta från SCB. Vad säger du? Ja, det är på Eskilstuna så har vi idag ungefär 10,2% av invånarna har någon typ av försörjningsstöd. Det är ju inte bra, självklart. Det förstår ju vem som helst. Finns det ett samband mellan att man ska ha en piska? Att det ska löna sig att vara sjukskriven eller vara borta från jobbet? Nej, jag ser det annorlunda på det här. För att det är så här. Vi måste skapa som politiker i Eskilstuna en attraktiv kommun som får hit etableringar så vi skapar arbetstillfällen för våra medborgare. Vi måste ha en bra skola som ger våra elever den kunskap de ska ha för att kunna få ett jobb. Om vi inte lyckas med det, ja, då ser vi resultatet här. Men hur ser du på sambandet mellan att man har försämrat sjukförsäkringen och det har blivit tuffare att inte jobba? Det är lättare att klara sig om man har ett jobb. Man får mindre skatt då, till exempel. Ja, vi har genomfört jobbskatteavdrag, vilket även Jimmys parti har varit med och sagt ja till. Så att, visst, då, tuffare det är att idag har man ju fler samtal med den. Alltså förtidspensionerade ju Socialdemokraterna folk så de hamnar utanför. Nu har man inkluderat folk för att ge dem en ny chans på arbetsmarknaden. Och det är viktigt. Vi ser människan. Alltså det är uppenbarligen så att Jari Puustinen och Moderaterna förstår ju inte hur samhället ser ut. Det här reportaget är väldigt målande av hur Sverige, hur Norrköping och också hur Eskilstuna ser ut. Men uppenbarligen så förstår ni inte, Jari. Jag har tagit med lite statistik här så att du kanske kan ta och se hur faktiskt samhällsutvecklingen ser ut. Och med din borgerliga regering så har klyftorna ökat väldigt kraftigt i det här landet. Det är på det här sättet det ser ut. Och självklart är det så att vi måste skapa ett näringsliv som skapar arbetstillfällen. Vi måste ha en utbildning som fungerar, en skola som fungerar och lägga resurser på det istället för att sänka skatter. Problemet är ju för Per här. Och han är inte ensam, han är lika gammal som min pappa ungefär. Att han hjälps inte av att vi satsar mer resurser på skolan, utan han hjälps av att skapa arbetstillfällen. Arbetsmarknadspolitiken, den är förstatligad. Den tog Fredrik Reinfeldt, din partiledare, ansvar för när han tillträdde 2006. Ni har lovat att ni ska fixa jobben. Ni har inte gjort det. Däremot har ni sparkat på människor som hamnar i arbetslöshet. Ni har försämrat trygghetssystemen. Och man kan inte göra så. Nej, man både sparkar på människor och samtidigt missar att skapa arbetstillfällen. Det är underkänt. Det här pappret kan hitta ett likadant där vi ser att fattigdomen har minskat i Sverige. Ja, då får du visa mig det i så fall. Det kan du få sen. Så att, ja, det var bra att haft med det här. Det hade varit bra att förberett sig för det. Ja, du hade kunnat berätta att jag tog med den här då. Du kan köra med papper hur mycket du vill. Det är så här, Jimmy, du är ansvarig för Eskilstuna. Det enda du gör, det är skyldig ifrån dig. Att ta ansvar, skapa arbetstillfällen, alltså riktiga jobb i Eskilstuna. Det du och dina partikamrater nu vill göra, om ni får makten, vilket jag inte tror att ni kommer få på söndag. Att ytterligare 500 riktiga jobb för unga hotas i Eskilstuna. Är det rätt politik för Eskilstuna? Nej, det är inte. Det är ju så här att självklart så har vi ett ansvar för våran kommun. Och vi tar ett ansvar för att se till att satsa mer resurser på skolan. Vi har tagit ansvar för att göra en av landets största traineejobbsatsningar. Vi har tagit ansvar för att inte sänka skatten med 40 miljoner som du har försökt göra den här mandatperioden som vi har stoppat från socialdemokratiskt håll. Därför att vi har sett att det har funnits, ja, behov, att det har funnits behov inom äldreomsorgen för att minska grupperna i förskolan, på att göra satsningar och investeringar i Eskilstuna för att skapa arbetstillfällen. Men det är ändå så, Jari Puustinen, att du kan inte blunda för det du och din regering har stått för under de här åren. 400 000 människor, varav många av dem är Eskilstuna-bor, jag, har idag inte ett arbete att gå till. De har 300 000 ett arbete. Det enda de har att förlita sig på är försörjningsstöd ute i landets kommuner. 2 miljarder, det är hiskeligt mycket pengar. 2 miljarder har försörjningsstödet ökat med i landets kommuner. Pengar som måste tas från skola, vård och omsorg. Och det får du och ditt parti och din regering ta ansvar för. Vi gör vad vi kan i Eskilstuna för att mota det här i grind, för att minska klassklyftorna och försöka att fånga upp de människor som drabbas av borgerlig politik. Men vi kan tyvärr inte, och jag erkänner det. Vi kan inte göra allt. Det går inte att göra allt. Behövs inte den här piskan då? Som förr hette det ju Bidragssverige och då var det Socialdemokraterna som styrde. Mm. Sen kom Moderaterna och Alliansen och sa att det behövs en piska också. Behövs inte det? Aldrig har så många gått på bidrag som under den borgerliga regeringen. Så att de har ju totalt misslyckats. Andelen människor som går på försörjningsstöd, Jari Puustinen, för jag vet att du lyssnar. Andelen människor som går på försörjningsstöd eller socialbidrag som de flesta skulle kalla för, är ett bidrag. Men den andelen människor i Sverige ökar lavinartat. Bortsett från att det är människor som drabbas, precis som Per här, så är det också en ekonomisk katastrof på väldigt många. Men det handlar också om att det tar resurser från skola, vård och omsorg. Jimmy Jansson är ansvarig för Eskilstuna. Vi har idag 31% av våra årskurs 9-elever lämnar skolan utan godkänt i samtliga ämnen. Vad är det för framtid som ni skapar för våra elever i Eskilstuna? Sen har vi företagsklimatet som ska skapa jobb. Där är vi på plats 172 av 290 kommuner. Alltså, du hör ju själv, Jimmy. Ni har inte lyckats. Jag har haft makten snart i 100 år. Och det här är kvittot för Eskilstuna. Och där får vi sätta punkt för den här debatten som hettade till ordentligt. Val på söndag. Ni kan fortsätta följa den politiska temperaturen. Men vi tackar för oss och är tillbaka imorgon med en ny duell. Hej. Tack.